Satsa! Håll farten! Hej. Ja.
Just det, jag menar. Det är ju stiga. Vad är det? Det är... Ja, det är...
Skit i det nu så är det 1-0. Kör matchen. Jag vill inte.
Stoppa Pago, tutto sacca, passami, sacca, passami. Sacca. Go, show Leo, show Leo. Let's go, settecimo. Salute, stoppa.